Ja, 3-3. Det är 3-3. Folk har lite... Kan du? Jag kan inte ännu. Där. ED. Sorry, ED vi har. ED. Nu ser jag det. ED. Och det var inga barn på planet. Nej. Inga barn. Är det jättekort? Nej, att gå upp, ja. Men sen är det mycket tidigt. När vi är där uppe och flyger bort. Det är långt borta. Sen kommer vi fram och vi går ner. Okej. Okay. Sen väntar en kille med en bil. Och kör oss till huset. Och mamma och pappa. Ja. Och sen väntar en kille med bil och så ska vi köra oss till huset. Ja. Vi går och landar. Det blir jättebra. Men du har inget bett nu. Es para no acabar con burbujas.